kött, fy fan. Vem var det? Ingen. Vadå ingen? Säg vem det var fucking var. Brad Pitt. Hörru, säg vem det var! Hans. Vad ska jag med min fucking skjorta, va? Vad tror du? Vem var det som kastade? Du har filmat allt det där, spela upp det för mig nu. Den som har kastat ska få stryk. På mig eller på dig? Mamma, stöd! Jag åker till din kassa! I'm into brown sugar. Var du filmat det här? Rumpaaaa. Den där fucking svenne jävlar. Det är själv. Fy fan.